Då stänger jag av TVn där, Mikaela. Kan inte ha det här i bakgrunden. Så. Johnny kör först då. Så. Johnny kör Ja, han först då. kommer. De säger hej till kameran här. Ja, det är ju plus. Ja. Men det är väl... jävlar. Gas och broms som vanligt, va? Åh, jävlar. Oj! Han släpper ju. Ja. Vart är lös? Det här var ju svårt. De har kört ifrån mig. Det är din. Nej, Mikael alltså. Det här var ju inte som att köra bil på riktigt. Ja, så var det här väldigt äckligt då, tycker jag. Nej, den välter ju. Eller? Ja, att jag ser mig kan göra någonting rätt. Men bete mig med vanlig bil. Jag kommer inte ihåg.
Tjena! Albin. Fisken gör det. Ja. Jag vet inte. Okej. Det är klart det kan. Det är så man kör bil. Sen vill jag ju trycka ner kopplingen hela tiden då. Men det är ju bromsen. Jo, jag märkte det. Ett tappekast och tappekast är det! Ja, vi har försökt! Men det är då han drar iväg ju! Alltså jag gasar ju inte ens! En snälla den. Säger när motorhuven åker upp i ansiktet på mig. Ja men...
här är ju helt stört svårt. Ja, flyger bitarna vid den. Går det ända vyen som man får sitta in i bilen? Men det är ju inte alls som att köra på riktigt. Alltså du är inte ens nöjd i närheten. Va? Jag hörde vi om det här. Jag blir ganska stressad av att du står och trampar i golvet. Kan jag säga. Men. Men vad fan? Ja, det var jäkligt svårt. Jag blir irriterad på att det inte går att det beter sig som det ska. På riktigt. Vad vill du? Sekunder efter sista. Nej, det gör jag inte. Nu försvann ljudet då. Hur ska jag hata?
Men... Oj! Vad blir det nu? Här rullar vi. Här är dörren. På framskärm. Den är kvar då. Nu varvar de mig också. Ja, bilen bara studsar nu. Ja, jag är helt varm kvar. Jag går in för det. Är det tillräckligt det? Men snälla. Det går tia ut då. Jäkel, vad konstigt det var. Är du, måste du stå där? Kan du ställa dig?
Är du låst fast den här stolen på något vis eller? Stil. Apparaten. Det här går inte, Elis. Vad styr? Vad styr nu då? Det är
ska du inte in i. Det blir för jobbigt. Fan det där. Kan du låsa fast den här bevis? Nej, jag vill väl inte prata med någon. Eller, nej, det vill jag inte. Ta tröjan så jag får uppvis. Nej, tack. Nej, jag blir inga puppvis. Oj. Oj då.
Oj. Va? Nej, jag vill inte prata. Jag vill koncentrera mig på det jag... På det jag gör. Nej, flytta Elis. Nej, jag är bara så koncentrerad. Oj. Nej. Nej, men sluta! Ge dig! Men jag välter glas över dig. Men snälla! Men jag säger nej och ge dig. Thank you.
Nej men. Nej men. Hallå, hallå. Jag ser inga. Kan man höja stolen? Vad i helvete, jag ser inget då. Ja, men jag når ju inte dig för jag ser ju fan inget. Och jag är inte van med att känna sån här. Alltså jag hatar när den rör sig så här. Kan man inte stänga av det här? Pappa. Men jag kan inte köra så här, det vet du. Vad är det där för en röd grej? Jag når ju inte. Vad är det för någon röd grej? Nej, de andra kör ju ditåt. Men kolla karta! Kör alla där handen nu? Men ska jag göra så? Men de kör ju ditåt. Jo. Nu känner jag ju att jag kommer i förlor. Abba, du kommer ju in. Ja, jo, det kommer du. För du kör... Jag vet inte. Alltså... Fan vad jag blöder, det rinner ju överallt. Hallå Albert. Men jag är ju van med att mata. Men vad fan? Ratt. Ligger tvåa. Åh helvete. Alltså idiot. Man. Bort med det.
tack för hjälpen. Vad fan? Vad helvete? Nej, tappar jag djuren nu på riktigt? Nej, idiot. Nu brinner bilen då.
han brinner. Nej! Varför där då? Varför där då? Pappa. Varför ska vi säga hej då? Vad säger du? Va? Hej då!